Avrunda med decimaltal. Den här genomgången då. Eh, ibland måste man vara sån, uh, ungefär bara eller närmare värde bara. Det är inte lika noggrant därför till exempel 0,333 det är oändligt. Det är jättemånga tre där. Och så ibland så behöver man avrunda det i en decimal eller två decimaler. Så får man en närmare värde. Ta ett exempel här. Eh, Avrunda decimaltal, den är samma sak som att avrunda med heltal. Skillnaden bara är att då pratar man hur många decimaler vill man avrunda. En decimal, två decimaler, tre decimaler. Okej, till exempel i den här avrunda 0,166666 Till ett närmare värde med två decimaler, en decimal. E, två decimaler först, så tittar man. Jag vill ha två decimaler så jag vill behålla 16 än så länge. Men vi vet att 16, den här, det här, är det samma sak som att det är mellan eh, 0,6666, det är mellan 0,16 och 0,17. Så tittar jag om det här är 4, det finns regel här som jag skulle visa till er nu. Om, om den, den siffran efter är 5, 6, 7, 8, 9 så avrundar man uppåt. Upp. Eh, jag tror jag måste där, som ni ser där nu. Alltså mellan 0,16 och 0,17 och som ni ser är det närmare 0,17 så använder man, avrundar man uppåt. Upp. Men om till exempel eh, vi har 0,134. Det är två decimaler fortfarande. Så det är, med, det är fyra då, det är mindre än fem. Så tänker man, det här är överordningssiffra då. Överordningssiffra. Så den här är mellan 0,13 och 0,14. Så tänker jag, är det här närmare 0,13 eller 0,14? Om svaret är närmare 0,13 så går jag neråt, säger den. Om den är närmare 0,14 så går jag uppåt till exempel 0, 136, till exempel. Och det är fortfarande mellan 0,13 och 0,14. Men som ni ser nu, oj, kanske ni har inte sett den. 0,13 och 0, Det är mellan fortfarande och 0,14. Som ni ser nu att det här är 0,137 är jättenära 0,14 eller 0,140 egentligen men man skriver inte nollan efter 130 därför måste vi måste ha två decimaler. Det regeln säger. Det Är samma sak när det är en decimal också? Det är exakt samma, men behåller man en decimal här? Om det är 3, 0, 1, 2, 3, 4, då går man neråt. Men om det är 5, 6, 7, 8, så går man uppåt.